Tjena, tjena alla där ute i cyberrymden. Idag så tänkte jag vi skulle prata lite om den kanske galnaste manshatande feministen där ute. Cissi Wallin. Varför säger jag att Cissi Wallin kanske är den kanske galnaste manshatande feministen där ute? Jo, det ska jag förklara. Häromdagen så var hon med i ett program vid namn 30 minuter i SVT. Där hon förklarade lite om sina åsikter. Vad hade hon för åsikter då? Jo, hon menar på det att kvinnor som säger sig ha blivit våldtagna, de ska ha rätt att peka ut vem som helst och säga: han våldtog mig. Och det ska de få göra även om de inte har något bevis för det. Det tycker hon, det här, det är en del av vår yttrandefrihet. Ja, kan så tyckas Cissi Wallin, för det kan ju faktiskt vara sant. Men när de då frågade henne i SVT att men ska den ena rättslösheten gå över till en annan rättslöshet? Vad de menade då, det var det här att det är ju inte bra. Det är ju inte bra så sett att någon har blivit våldtagen och inte får gå ut med sin historia. Det är det absolut inte. Men värre är naturligtvis att någon blivit våldtagen och våldtäktspersonen inte blir bestraffad. Det är ju absolut inte bra, och det är ju vanligt här i Sverige att det är på det viset. Det är ju skamligt. Där är jag och Cissi Wallin överens, skulle jag tro. Men vad de syftar på i SVT där då, det är att någon blir anklagad för att vara våldtäktsperson, men faktiskt är oskyldig. Jag menar Cissi Wallin där att så är det inte, för man har faktiskt forskningsmässigt kommit fram till att alla våldtäktsmän i stort sett, de ljuger när de blir anklagade. De säger att de inte har våldtagit någon. Det låter väl sannolikt att många gör. Majoriteten. Det skulle jag tro. Men däremot menar Cissi Wallin då att i stort sett ingen som säger sig ha blivit våldtagen någonsin ljuger. Då menar Cissi Wallin att det finns forskning som bevisar att det är så. Forskning från FBI minsann. De har kommit fram till att så är det. Ingen ljuger. Ingen! Och varför det? Jo, vad har väl de att vinna på att ljuga om en sådan sak? Va? Vad har väl de att ljuga? Men Cissi Wallin, är du så jävla dum i huvudet? Va?
Jag tror inte att du är det. Jag tror du tänker så här. Ja. Om alla anklagade åker dit helt enkelt. Då är det naturligtvis så att alla oskyldiga anklagade också åker dit. Men så länge de riktiga, de som har gjort det på riktigt, så länge de åker dit, så kan väl några oskyldiga också få hänga med där. För sanningens skull så får några oskyldiga ta smällen. Jag tror det är så du tänker, Cissi Wallin, och det är därför jag menar att du är en manshatare. För du tycker de här männen som är oskyldiga, de kan helt enkelt ryka dit de också. Jag tror det är så du tänker. Och så kommer du med en så fullständigt galen grej att kvinnor helt enkelt inte ljuger, för de har ingenting att vinna på det. Va? Det är precis som det här med att lägga upp hämndporr på internet. Vad har väl någon att vinna på att lägga upp hämndporr? Det är väl antagligen så att ingen någonsin lägger ut hämndporr, Cissi Wallin. Jo, självklart är det på det viset, va? Precis av samma anledning som det finns människor som anklagar någon för våldtäkt. Hämnd. Om de helt enkelt tycker att den här jäveln, han ska ha det. Jag ska sätta dit han. Hur sätter jag dit han? Han har ju inte gjort något olagligt. Men jag hatar honom. Jag hatar honom. Jag säger att han har våldtagit mig. Cissi Wallin, du kanske är så dum att du inte förstår att om någon blivit anklagad för våldtäkt, så kan vedbörandes liv vara förstört sen. För det är alltid några som tänker på det viset som du kanske är så dum att du tänker. Att ingen skulle ljuga om en sån sak, för hon har ingenting att vinna på det. Alltså, är det våldtäkt som har skett? Va? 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 Det är alltid några som tänker sådär. Ingen rök utan eld. Ingen rök utan eld. Det är alltid, alltid några som tänker så. Kanske inte ens bara några, va? Utan många. Så har man blivit anklagad för en sån fruktansvärd sak det rör sig om, så förlorar man allt sen. Och det finns ganska många som gärna vill att människor som de inte gillar ska förlora allt. Förstår du verkligen inte det, Cissi Wallin? Va? Och så kommer du med en sån här sak och påstår en sån här superdum grej att det finns i stort sett
inga kvinnor som ljuger om en sån här sak. Det finns forskning som bevisar det. Nej, Cissi Wallin, det finns ingen forskning som bevisar det. För om det hade funnits forskning som bevisade det, då skulle ju i stort sett alla som blir anklagade för våldtäkt bli dömda. Och så är det inte. Så är det inte. Det, Cissi Wallin, bevisar att det inte finns någon sådan forskning. Vare sig från FBI eller från dig, Cissi Wallin, eller från någon annan galning. Orsaken till att du sa en sån här dum grej, det var för att du hade inget vettigt argument att komma med. Du bara tyckte man ska få säga vad som helst. Man ska få påstå att någon har våldtagit en, även om man inte kan bevisa det. Det ska man få göra. Och är det då så att några som inte har våldtagit någon, några oskyldiga, kanske rent av många, är det då så att de ryker dit de är? Då får de ta det, de också, så länge de skyldiga drabbas. Det är så du tänker, det är jag helt övertygad om. För du kan inte vara så jävla dum att du går omkring och tror att alla i stort sett, som du sa, som blir anklagade faktiskt är skyldiga. För kvinnor har ju ingenting att vinna. Nej du, Cissi Wallin, jag tror verkligen inte du är så dum att du tror på det där tramset. Du hade inget argument. Det var därför du gick omkring och påstod en så dum sak. Men jag såg igenom dig där, Cissi Wallin. Är vi överens, va? Om du, Cissi Wallin, eller någon annan tycker att Sven, han var en klok man här, det ska han få en krona för eller två. Skicka de där pengarna till 0730 4670 53. Va? Och skriv något artigt och belevat i kommentarsfältet. Och klicka på att du gillar. Och subscriba. Är vi överens om den saken?